och Benny Andersson i studio. Men då, han fick sitt genombrud med Ebba Grön och Imperie. Idag behöver han inte mer än sitt efternamn för att fylla arenor både i Sverige och Norge. Det är alltid lite elektriskt att ha honom på vår scen ikväll med sangen Kom med mig, detta min damer och herrar är Tåström. Thank you.